Det var bitvis och oftast en lysande ishockeyunderhållning i finalserien år 2001. Djurgården och Färjestad i den sjätte matchen i Karlstad, den sista i den gamla isladan förresten, gick till förlängning. Inte i en period utan en god bit in i den andra förlängningsperioden innan mästartecknet kunde delas ut till Stockholmslaget. Djurgården-Färjestad 0-1, en klassisk finalserie. Vem vinner den fighten, Stefan? Ja du, om jag det visste, men det ska bli väldigt intressant att se hur Magnus Eriksson klarar den här matchen. Jag tycker han såg väldigt stabil ut det han gjorde då när han kom in i Globen. Ja, då hade han allt att vinna. Nu är trycket lite annat på honom. Herr Eriksson, som alltså får fortsatt förtroende efter sina 2,5 strånga perioder i Globen. Färjestad för kontringsläge direkt. Det är Marcel Jenny som tappar puck. Jantonen med Tristan Jantonen som spelar från start. Ikväll var ju bänkad senast i Globen. Jenny åker på pucken. Icing. Men det är blåst för en icing. Det är ett väldigt tryck här inne. Det är utsålt. Naturligtvis, det har varit varenda match i slutspelet. 4,500 lite drygt, 4,600. Hardy Nilsson får skrika åt sina killar om de ska höra vad han säger. Jenny. Vi har tetning i Färjestads zon. Färjestad då med det fina backparet Rodin och Checkenhammer. Också den intressanta forwarden Rickard Wallin med pucken där. Han som toppar målligan i slutspelet genom tiderna i sina 11 mål. Här finns kontringsläge för Djurgården. Det är Mattias Tjernqvist. Tjernqvist har med sig Mikael Johansson. Han går själv och så skjuter han pucken via täckande Frögren upp i nätet ovanför plexiglaset och Rådbjerg har blåst åt. Jag tycker båda lagarna satsar ganska friskt när man har hugg i forechecking. Det var ett läge lite tidigare där Djurgården hade tre man bakom mållinjen och även då en back som stötte in, så att jag tror nog att Djurgården ska se till att inte Färjestads backar får för lång tid att sätta upp spel. Här gör Djurgården en miss efter tekningen och det är Christian Berglund som far som en komet över rinken och smäller in sin djurgårdare i planket där nere. Och så trycker han till. Är det Falk som får sin smäll? Det var inte riktigt snyggt, det var utanför spelet. Ja, där tror jag nog Christian Berglund ska vara ganska glad om inte han får sätta sig 2 minuter för han... Det var en armbåge, va? Ja, i alla fall. Ja, han tryckte till han rejält där. Armbågen var uppe kan jag inte säga, men... jag tror att Christian gick ur sin väg för att ta Falk där. Han blöder rejält, va? Ja, tröjan är alldeles... Här får vi bilder på det. Aj. Ja, det är som solklar interferens för att Falk hade ingenting med pucken att göra. Det är som du säger, han byter åkriktning för att smälla på. Plus att Christian hoppar där också och det är inte vidare snyggt heller. Nu är ju ishockey en tuff sport och det där är lite grann Christian Berglunds spelstil. Den första smällen var okej. Okay. Ja. Den andra är vi mer tveksamma till, ska vi säga så? Ja, han skulle ha åkt ut där. Den rejäl interferens. Ja, det är mycket annat med, men kan vi börja med det. Och hur gick det med kranen? Ja, det är, i värsta fall är det färdigspelat för... Falk och ja, i allra värsta fall är det en plastikoperation också. Ja, Niklas Falk fick en rejäl tryckare av Christian Berglund. Falk har lämnat isen. Man misstänker att näsbenet är brutet på Djurgårdsanfallaren. Och Berglund är allt mindre populär i Djurgårdslägret. Andreas Salomon stod och skrek åt Berglund och kallade honom för feges och andra ord. Han är inte poppis Christian Berglund. Han var det knappast tidigare. Nu är han riktigt, riktigt illa ute. De kommer att sätta dit honom, tror jag. Ja, vi får följa den duellen. Just nu är det Djurgården som ligger på i anfall. Förutom att vi tycker synd om en skadade Falk så är ju Niklas Falk en väldigt viktig spelare för Djurgården och inte minst i powerplay. Och det är ett svårt avbräck för svenska mästarna om han nu inte kan fortsätta matchen.
Arthursson för Färjestad, stoppar i mittzonen, spelar fram till Marcel Jenny. Jenny då med pucken i runden till Jantonen. Jantonen spelar snabbt bakåt och så trycks en Färjestad-spelare ner och så har vi matchens första utvisning efter 5:47. Ja, Christian Sjögren som åker ut och visade sitt missnöje med Färjestadskillen där. Jag tyckte nästan han var på att hacka lite grann och kanske menar lite grann att han la sig lite väl enkelt där, men det var ett gyllene tillfälle för Färjestad att komma till avslut mitt i skottsektorn, så att kan vi säga att det kanske var en relativt bra utvisning att ta nu om någon utvisning då. Rodin och Hammer får starta som backa då i powerplay. Rodin högerfattad som han är uppe vid blå linjen. Framför mål finns Christian Berglund bland annat, så går pucken ner vid sidan av Tellqvists mål. Och så trycker Frulén in Rickard Wallin, djurgården i sargen. Miss av Ulf Söderström. Djurgården kan lägga ut och det är lite smågrinigt nästan i varje närkamp just nu. In med pucken framför mål och så en ny interferens tycker jag. Men den släpper Rådbjär. Frulén brottar ner Färjestadsforwarden framför det egna målet. Ölvestad. Torpeden i Djurgården stör Färjestads uppspel. Den här gången spelar ju Micke Johansson på pucken så att det... Ja. Det var ingen regelvidrighet, men nu tar ju publiken i Karlstad alla chanser att sätta tryck på Rådbjerg. Här kommer då Jörgen Jönsson. Tar in pucken, spelar den smart sen till Marcel Jenny. Ja, det är en handpassning, men i egen zon får man faktiskt göra det numera. Det stämmer nu som Rådbjerg sa, att han kan regelboken bättre än många Karlstadbor, tror jag. Ja, det lät så där. Djurgården får inte pucken i zon. Det är 20 sekunder kvar ungefär på utvisningen. Sjögrens utvisning, djurgårdaren alltså, Mattias Johansson. Så tappar då Färjestad ut pucken. Får börja om i egen zon och då klarar Djurgården det där numerära underläget. Djurgården spelar med fullt lag. Fullt lag i Djurgården när Färjestad kommer på nytt då. 8 minuter in i den första perioden. Ställningen är 0-0 i Karlstad i den sjätte SM-finalen i bäst av 7. Djurgården leder med 3-2 i matchen, kan alltså bli svenska mästare ikväll om man vinner, men det har varit mest svårare. Så åker Karjalainen, djurgårdaren på en propp och åker sen och byter. Det är rätt, Stefan. Färjestadspelarna smäller i varenda närkamp så fort de kommer åt. Det här är någonting de har pratat om. Och skaffar sig också ett initiativ i matchen. Här är Jenny mot Ronny Pettersson. Snurrar med honom. Marcel Jenny. En briljant schweizisk ishockeyspelare. Tänk att man skulle få säga det. Ja, dessutom en hårt arbetande hockeyspelare. Här hakar han och blir utvisad. När Djurgården har skottläger i Ronny Pettersson. Målvaktsräddning av Magnus Eriksson. Och Jenny kommer att åka ut för en hakning. En stor räddning av Magnus Eriksson, viktig räddning av Magnus Eriksson. Dels att komma in i matchen och klart ett 0-1 underläge hade inte varit bra, utan kom ett backhandpass och Färjestad totalt tappa täckningen och ja. Nej, det var inte med någon stor marginal, hörru. Nej, det var tog på plocken högst upp på plockhandsken, men räckte. Men det tappade Färjestad. Micke Johansson, Charles Berglund framför mål, Kristoffer Ottosson. I andra teckningscirkeln högerfattade Köyst till Karjalainen. Karjalainen kommer att glida in för att skjuta här, men det blir inte spel på honom utan det blir istället på Ottosson. Kärnqvist då, en minut kvar av utvisningen. Djurgården i numerärt överläge i Karlstad alltså, vid ställningen 0-0. Nu har Ottosson pucken framför mål istället, Charles Berglund. Tillbaka spel till Kärnqvist. Skjuter Kärnqvist strax utanför pucken i kortflanket. Och först på den är Färjestadspelare. Och stöter den ur försvarszonen. Djurgården igen då genom Mikael Johansson som är Djurgårdens bästa poängplockare. Han spelar den till Daniel Kärnqvist.
Tjärnqvist diagonalt då, ner djupt i zonen. I bort till stolpen Karjalainen. Tjärnqvist. Höjs till Karjalainen. Joakim Eriksson. Och nu är Färjestad snart fulltaligt. Han kan till och med kontra här i numerärt underläge. Det är full fart på Mats Trygg. Trygg skjuter. Tjärnqvist släpper en tur. Och Claes Eriksson fullföljer. Men spelet är avblåst. Ottosson. Vars passning bryts av Kristoffer Ottosson. Ottosson då. Via Christian Sjögren ner i kortplank. Färjestad spelar med tre femmor. Djurgården med fyra fulla femmor. Här är det läge för Christian Sjögren. Sjögren åker in och så räddar Magnus Eriksson med vänster benskydd. Och så är det en ny möjlighet för Djurgården. Det var ett kanonläge för Christian Sjögren. Och så vänder spelet. Greger Ottosson skjuter utanför en dykande puck utan högre kraft. Men han var trött. Ottosson hade spelat länge. Och fick inte till något riktigt avslut. Men det var en bra möjlighet för Christian Sjögren. Men också en högklassig målvaktsräddning av Magnus Eriksson. Landslagsklass på den. Han splittar och lägger ner benskyddet och stänger. Går inte på Christian Sjögrens drag. Sjögren kom lite för nära målvakten också. Han kommer Djurgården igen. Som verkar ha fått upp farten. Det är Karjalainen. Bakom finns Borsard. Och Borsard skjuter. Och Eriksson är ute och skär av vinkeln och räddar igen. Djurgården på väg att jobba sig in i matchen samtidigt som Färjestad tar sig in i anfallszonen. Och skottlägger Nordström och då räddar Tellqvist och så blir det retur. Och nu är det hårt tryck mot Tellan. Och så kommer han upp, inte riktigt i balans och så nytt skott. Nej, Berglund missar pucken. Berglund kommer att få sin tryckare, glider undan den tacklingen. Och det är ett kolossalt tempo, Stefan, i matchen just nu. Det är inga mål. Vi hade ju 3-3 mål vid samma tid i den förra finalmatchen. Här är 0-0. Men vilken fart det är. Ja, vi har 3-3 skott här. Och det är Bouchard som kommer in och Erik som kommer ut väldigt bra där. Släpar benskyddet och täcker upp. Sjögrens chans här som... Ja, det är Christian Sjögrens. Christian Sjögrens chans här som... Nej, jag tycker Magnus Eriksson har stått upp väldigt bra och inger förtroende i mål. Han har fått ett kanonstart också. Raka motsatsen till det som hände hans kollega Mikael Jardén i Globen. Och så in med pucken framför mål, där är Djurgården. Djurgården är heta just nu. Det är Tjärnqvist och det är Ölvestad. I ryggen, men det var nog ingen fara. Ja, det är så där det har sett ut. I alla fall gjorde det under inledningen av matchen där Färjestadspelarna tryckte upp Djurgårdarna mot sargen i så gott som varje moment längs ringen. Sista minuten av första perioden, det är 0-0, det är mållöst än så länge. Första 10 till Färjestad. Sista 10, ska vi säga det till Djurgården, Stefan. Amen. Då gör vi det. Precis så tätt och jämnt som vi har förväntat oss. 3-2 i matcher i finalserien alltså för Djurgården. Värt att upprepa det. Här kommer då Färjestad i Ulf Söderström. Förlorar Färjestadspucken när den ska droppas tillbaka till skott. Men Djurgården har vunnit här. Med 3-2 i grundserien. Enda bortasegern lagen emellan. Jankonen får hjälp av Ottosson. Och så är det slut på den första perioden. Det blir första perioden slutar tjafs mellan Mikael Magnusson och Massa. Vi hade två utvisningar perioden, en för vardera. Jörgen Jönsson.
Marcel Jenny. Stöten på Tellqvist. Jantonen, Jönsson. Det är den här kedjan som ska göra det för Färjestad ikväll, tror jag. Om de ska göra det. Färjestad kan inte vara nöjd med sin första period. Som bortsett från de första 5-10 minuterna inte var särskilt bra. Färjestad har ju tidigare matcher i slutspelet ofta avgjort, Stefan, just i första perioden. Ja, och man hade ju inte särskilt många skott heller och inga rejäla chanser. Så att deras offensiv har haltat lite grann här i första perioden. Och jag tror nog att man får slå hål på Djurgården här om det ska gå vägen för dem. Kan det vara nerver? Finalnerver? Nej, men man, klart, man är, det är klart det är lite spänt, men jag tror inte att det är nerver i den bemärkelsen. Kristoffer Ottosson skjuter, Magnus Eriksson som var bäste Färjestadspelare i första perioden. Målvakten alltså, som får stå från start för första gången i finalspelet mot Djurgården. Och han har gjort det väldigt bra. Kristoffer Ottosson. Magnus Eriksson alltså, som ersätter Mikael Jardén som klev av efter 10 minuter i den förra finalmatchen i Globen. Färjestad vinner tekningen. Det är Wallin och så pucken in i anfallszon för Djurgården som alltså spelar i vitt och blått från höger till vänster i bild. Färjestad i sina karaktäristiska lila dräkter. Rodin, en ganska dålig passning som Djurgårdarna snappar upp i mittzonen. Kristoffersson och så är det en ny bra parad av Magnus Eriksson som sen inte får ut pucken. Magnus Eriksson har fått en mycket bra start till Kristoffer Ottosson och så är det spel till backen Magnusson och Magnusson skjuter. Och då åker Mikael Johansson i vägen och skymmer Magnus Eriksson, men det hjälper in. Mycket Djurgården, mycket mycket Djurgården just nu. Vladimir Orzag vänder och vrider på Thomas Rodin som inte får tag i Djurgården riktigt och tappar hjälmen. Nu får Färjestad tag i pucken, kan faktiskt kontra 4-2. Färjestad är 4-2, pucken till Rickard Wallin. Wallin skjuter, Tellqvist styr ut pucken framför näbben på Radek Hammer som dock vispar klubban i luften. Det var tur för Djurgården som tryckte på så hårt att det blev ett 4-2-läge för Färjestad. Pettersson med pucken i mittzonen. Där är norrmannen trygg. Mattias Johansson, skicklig i centern. Var inte så skicklig med den där passningen. Den bryts av Djurgårdarna. Det finns yta att åka på för Mikael Johansson. Johansson hinns upp av Peter Nordström och så kommer Färjestad igen. Ja, det är inte så mycket målchanser. Det är ett ganska böljande spel, men inga avslut. Det är bra försvar i bägge lagen och forwardspelarna plockas bort och styrs ut i hörnen. Kan Djurgården få till någonting här då? Kristoffersson. Istället då Färjestad från Magnusen. Träffas av en tackling. Tappar pucken. Sergej Fockner. Från Magnusen. Djurgården kan kontra. Är nu 3-2. Mikael Johansson går ner. Kristoffer Ottosson som har pucken. Skjuter! I mål! Kristoffer Ottosson gör 1-0 för Djurgården. Tid 8:56. Period nummer 2. Det är mycket bra gjort av Kristoffer Ottosson. Stark i åkningen. Sen får iväg ett riktigt lurigt skott, en 3-2 situation där Djurgården kommer i bra fart. Men Ottosson väljer då att gå vidare och får en förflyttning på Magnus Eriksson som inte då kommer med och kan täcka sin vänstra stolpe utan efter isen. Handelsskott. Ser inte märkvärdigt ut, men svårt för målvakten att just täcka den decimeter som på bortersta stolpen. Johan Edlund nere vid ringside. Kristoffer Ottosson ger Djurgården ledning med 1-0. Berätta målet. Ja, pucken studsar framför mål och åker så fort jag kan bara. Det såg ut som att du tänkte passa. Ja, vi var ju 3-2. Då brukar passningar vara effektivast, men de gled isär lite grann och var skottläge för mig. Du vet vad det innebär att ta ledningen i den här finalserien?
Ja, för tillfället inte mer än att vi leder med 1-0. Kristoffer Ottosson, matchens enda målskytt, 1-0 för Djurgården. Bästa poängklockan i Djurgården under grundserien. På nytt proffsaktuell, mycket intressant spelare. Har, som jag sagt, börjat leta sig fram mot toppformen igen i slutet av den här finalserien. Det är inte alls konstigt att det är han som gör det där målet. Färjestad söker en snabb replik. Det är nog väldigt, väldigt viktigt för Färjestad att Djurgården inte får 2-0. För med det disciplinerade försvarsspel Djurgården har spelat i den här matchen så blir det en väldigt svår resa för Färjestad i ett 0, eventuellt 0-2 underläge. De grejer ju det i Globen senast, men det känns inte som samma typ av match det här. Mycket, mycket tätare. Marcel Jenny och Jörgen Jönsson. Lite halvhjärtade försök i anfallszonen. Ja, Färjestad ser lite konfunderad ut, men det är framförallt att Djurgården är väldigt intensiva i sin... Ja, Ölvestad. Mattias Järnqvist! Och så räddar Magnus Eriksson. Huva vad nära det var 2-0. Han försökte sig på en backhanddragning, Järnqvist. Och är så nära att lyckas. Ja, konfunderad med ordet, Sabull. Konfunderar jag. Mattias Järnqvist, en underbar skridskoåkare. Långt pass upp hela vägen till blå. Kommer en backhandflip där och ja, det blev inte mycket tid för Mattias att göra något vettigt av den där pucken. Men... Det är pucken i Färjestadszon. Kommer inte egentligen samlat utan man jobbar inte mycket en och en just nu, Färjestad. Här är läge för Rodin. Rodin bryter vid blå, spelar till Radek Hammer. Hammer skjuter via stöten på Mikael Tellqvist. Djurgården då, med pucken bakom förlängda mållinjen, kan lägga den ner i Färjestadszonen. Och då är det bara 25 sekunder kvar på Jocke Erikssons utvisning. 14 minuter spelade av andra perioden. Djurgården i ledning med 1-0. Ulf Söderström. Söderström tvärvänder och så direktskott av Rodin som Tellqvist räddar med plocken utan att kunna hålla pucken. Radek Hammer utifrån teknikcirkeln. Där står det fullt med folk framför mål och nu har Färjestadspelarna lyckats få ihop Djurgårdens box. Nu är Djurgården fulltalt med plocken ligger fri och så räddar Tellqvist och så slås den undan då i sista momentet av Charles Berglund. Och Djurgården klarar det där med nöd och näppe. De sista 20 sekunderna, Stefan. Då fick Färjestad ner Djurgårdsboxen, nära, nära mål. Ja, Rickard Wallin står där han har stått så många gånger tidigare i slutspelet, just på tröskeln där och så när petar in den. Det är en Färjestad-spelare som håller i en Djurgårdsklubba. Och då är Rådbjerg konsekvent och visar ut Färjestad-spelaren, det är ju riktigt. Ja, Christian Berglund som... nöp till med sin arm där, hade en motståndarklubba under armvecket och nöp till och höll i lite längre, lite för länge. Ja, vi ser ju också att det först är Salomonsson som stoppar in klubbladet i veka livet på Christian Berglund. De där situationerna är svårbedömda, men ni ser att han kniper åt med armen för att Salomonsson inte ska komma loss. Johansson förar in pucken igen då, så skiftar han sida mycket skickligt. Kan Djurgården sätta upp när Färjestad-spelarna stressar, pressar Djurgården på ett helt annat sätt än vad man har gjort i Globen i de här situationerna. Det är ute på puckföraren direkt. Och på så sätt då ser man ut att klara av det här nummer här underläget. En minut kvar av perioden. 5 sekunder kvar av Färjestads utvisning. Och det här var det sämsta powerplay jag sett Djurgården göra på ganska länge. Färjestad fulltaligt. Christian Berglund är inne igen. Mikael Johansson mot Mattias Tjernqvist. Någonting. Det är Peter Nordström bakom
målet vallar han pucken till Mattias Johansson. Johansson knuts ner, ingen åtgärd för skottläge för Hammer. Hammer får ingen träff på pucken. Djurgårdarna har lite jobbigt nu i egen zon. Det är 15 sekunder kvar på perioden när det blir läge för Nordström. Joakim Eriksson vill bara lägga ut pucken, gör det också. Den rullar ner mot Magnus Eriksson som stoppar pucken. Och då blir det ingen icing. Och det händer ingenting mer i denna period som är slut. Krampaktigt, sa Gunnar Johansson. Ja, det är väl det jag tyckt. Ängsligt. Det är nog en del Färjestadspelare som åker runt och är rädda för att förlora. Och det är liksom det bästa sättet att skaffa sig förlust på, att åka omkring och fundera på det. Det är 2-2-läge nu för Djurgården. Kristoffer Ottosson som gjorde målet, så söker han Karjalainen och kan Färjestad bryta. Och så kommer Christian Berglund. Berglund då över offensiva blå, men han faller och får inte med sig pucken. Man brukar ju tala om positiv projektion, det vill säga att man skaffar sig bilder, positiva bilder, och de kommer då med det tänket att förverkligas. Tror du på sånt hokus pokus, Stefan Persson? Nej, jag tror definitivt på att man kan just det här med positiva bilder. Det är garanterat att det fungerar för idrottsmän. Man måste se sig själv avgöra en match. Det kan komma på posten då. Ja. Jag undrar jag vad Färjestadspelarna tänker. Vad tänker Trygg som skjuter där? Rakt på en djurgårdare. Det hade han nog inte sett framför sig. Daniel Tjernqvist stod i vägen. Han är mest överallt. Djurgårdens landslagsback nummer 34, Daniel Tjernqvist. Väldigt, väldigt bra i den här matchen. Eller vad säger du? Stefan Persson, 4 Stanley Cup-guld med New York Islanders, legendarisk back. Vad säger du om hans backspel? Nej, jag tycker han spelar så jättebra som vi redan pratade om i inledningen. Han dominerar där ute på sin backplats. Vad kan då Andreas Salomonsson för Modoiten hitta på? Ingenting. Han blir av med pucken. Här kommer Trond Magnusen. Norrmannen skjuter han ett skott. Dragskott som Tellqvist lätt klarar av. Jag fortsätter Djurgården att spela så defensivt disciplinerat som han har gjort. Och blir det svårt för Färjestad att vända den här matchen. Djurgårdarna måste liksom gå bort sig några gånger i mittzonen. Det gör man inte här. Charles Berglund är med och hjälper till defensivt. Skott som det blir tur på från Tellqvist. Men han styr pucken ner mot hörnet. Så vill Karlstad-publiken ha en Djurgårdsutvisning. Rådbjörn stod faktiskt med ryggen mot den situationen. Såg det, men där kommer Jantonen. Jantonen är i matchen när han går runt. Han har läge. Han skjuter och Tellqvist räddar. Och så är det turen då. Räddas av Tellqvist igen. Och det är massor av folk i målgården. Men pucken, ja, den rullar ner i Färjestads zon till en icing. Och det var den bästa chans som Färjestad har haft på hela matchen. Ja, Jantonen kom runt tack vare en screening i ett läge tidigare. Och det är nog Artursson som får till en backen där som... ja, det är både Färjestadspel och Djurgårdsspelare i vägen. Men just den här screeningen som vi ser där gör att Jantonen då kommer runt. Och Artursson då backen. Ja, det var en bra chans för Djurgården. Och jag tycker också eller för Färjestad. Färjestad också kommer med en hel del mycket bättre fart inom mittzonen. Focken. Och Färjestad har inte fått igång sin första formation med Frögren, Artursson, Jenny Jönsson och Jantonen. Mycket J där. Djurgården då. Slovaken Vladimir Orzaj har hjälp av kompisen Salomonsson. Ut med pucken kommer Färjestad emellertid. Pucken ut över sargen. Klockan står på 4.48. 1-0 till Djurgården, tredje perioden. Ser också ett långt Djurgårdspass. Inget vidare avslut, men man har lyckats en hel del i den här matchen just med sina långa pass som går minst blå-blå. Ja, det var ju en ganska lyckad regeländring det där när man tog bort red line offside. Det blir bättre flyt i spelet. Offensiva ishockey. Här kommer en skott ifrån Ulf Söderström som Tellqvist lätt parerar. Han har inte ställts på något svårare prov. Det var ju den här... möjligheten för Jantonen som är det svåraste hittills för Mikael Tellqvist, Djurgårdsmålvakten.
betydligt svettigare för hemma keepern och Magnus Eriksson. Men nu finns det yta. Här kommer Claes Eriksson, en gammal slutspelskung, och han skjuter! Och pucken går utanför, där är Wallin. Den senaste målkungen i slutspelet. Men Wallin får inte fram sin klubba. Och Djurgården leder fortfarande och är fortfarande svenska mästare. Fin pass av Thomas Rodin då. Söderström får pucken på hälen i Djurgården då genom Mattias Tjernqvist. Tjernqvist med sin fina skridskåkning, tvärvänder, släpper pucken till Joakim Eriksson. Bra vändning också på Elvestad som har kraft i benen, så bryter han in i Elvestad, så ligger pucken fri. Kan det bli en back? Kan det bli det där? Och då räddar Magnus Eriksson med stöten. Och så vänder spelet åt andra hållet. Marcel Jemmi. François Bouchard för Djurgården. Mot Mattias Tjernqvist som är trött nu, har varit inne länge, behöver byta. Åker och byter och glömmer pucken och glömmer Akbersson. Som en annan bra skridskåkare. Akbersson då ballar pucken i sargen, i runden. Där Marcel Jenny och Jörgen Jönsson hjälps åt att hålla pucken i anfallszon. Men inte längre än så, för här kommer Djurgården, kommer ett långt pass. Men det är friläggning för Kajaren. Kajaren drar och Eriksson räddar i plocken! Karjalainen kommer på högerkanten och gör den dragning som han är så bra på. Fintar lite vänster, lägger ner axeln, går tillbaks och ska sprätta upp den in i nättaket. Men Magnus Eriksson väldigt försam. Karjalainen kommer in, fintar lite in, ska upp med den, men Eriksson är där. Fick väl inte riktigt upp den Karjalainen, men bra som målvakt att vara med den här. Jag får Olsson en chans. Och så tycker då publiken att Rådberg ska blåsa för hög klubba. Men det gör han inte, för att Färjestad får pucken och då ska han ju inte blåsa. Det var en djurgårdare som var uppe och viftade framför mål igen. Ni har väl följt debatten i veckan. Där kunde Karjalainen ha blivit SM-vinnare för Djurgården. Jag är ganska säker på det. Färjestad hade inte rest sig från 0-2. Ronny Pettersson som spelar bra, så lyfts friläge och så skott över av Salomonsson den här gången. Djurgården har skapat två rejäla chanser nu på kort tid. Och Magnus Erikssons målvaktsräddning på Karjalainens friläge måste ju vara årets räddning här i Karlstad. I alla fall årets viktigaste, den saken är säker. Karjalainen har gjort många viktiga mål för Djurgården där i slutspelet. En liten matchvinnare. Ja, han kom ju där. Han har kommit i det läget tidigare och brukar, som du säger, lägga upp pucken högt. Men inte upp den ordentligt. Men han sitter säkert och grämmer sig där på den. Här kommer Färjestad. Färjestad då med fart över röd linje, över offensiv blå. Lars Eriksson för Färjestad. Började matchen på bänken, har spelat mer och mer. Och så är det då Mattias Tjernqvist när han är långt ner i hörnet. Han har emot sig Rodin, Thomas Rodin för Färjestad. Han hinner inte med. Han slår runt och skjuter. Och så räddar Magnus Eriksson igen. Ja, det var en oväntad manöver av Tjernqvist. Jag tror nog Färjestad att situationen var över, men Tjernqvist fortsatte bara gå där. Kom in till ett bra läge. Artursson. Jonas Frögren. Här då. Ja, Tjernqvist får inte fram pucken. Men Djurgården får den istället av Färjestadspelare. Så det är som skickar fram den till Ölvestad som skjuter ett dragskott. Men då är Magnus Eriksson långt ut. Och täcker av vinkeln. Djurgården är det hetare laget, Stefan. Ja, jag tycker det. Bland annat teknisk statistiken ser vi här att Djurgården 28, Färjestad 15. Och det är ju alltså dubbelt för Djurgården där. Ja, nästa. Här får du någon matematikprofessor på dig. Ja, precis. Aktar du. Här hakar Karjalainen ganska rejält och så får han tillbaka också av Mats Trygg. Men Rådbjerg har lagt matchen på den här nivån. Han vill ha den här i läget för Mattias Johansson framför mål. Och så skott i mål av Christian Berglund! Christian Berglund 1-1!
spännande anfall av Färjestad. Här kommer man med bra fart genom mittzon. Spelar in, Berglund tar returen. Sätter upp en väldigt fint där. Höger sida om Tellqvist. Svårt för en målvakt att hinna med där. Ett så snabbt avslut som Berglund gör. Viktigt är också att man går med mycket folk på mål då när man spelar in på det där viset. Och det gör Färjestad här. Följer på ganska bra. Ett mål är psykologiskt viktigt för Färjestad som biter sig kvar i anfallszon och skott i ribban. Ja då, det är inte mål. Han stod bra placerad, Rådgär. Pucken tar i ribban och ner i isen. Det var norrmannen Mats Trygg som sköt ifrån högerbacksläge. Ja, det hade Djurgården tur. Mattias Johansson spelar bakom ryggen. Det är snurr nu på anfallsspelet till Färjestad helt plötsligt. Artursson lägger ner på mål. Där tar pucken på Djurgården framför målet. Och så ut i mittzonen då. Här kommer Djurgården med fart. Andreas Salomonsson har sett het ut i tredje perioden. Behåller pucken, lägger den bakom ryggen, snurrar. Behöver hjälp där, får hjälp också av Ortsag är det väl. Och så kommer Djurgården loss med pucken. Mikael Johansson är framför målet. Den går inte in där, det är Salomonsson. Och så hjälp! Hjälper då publiken fram hemmalaget. Felpassning av Mikael Johansson. Jörgen Jönsson skjuter! Jenny skjuter! Ja, dåligt skott. Djurgården får slå ifrån sig till en icing. Det är 4:42 kvar. Och vi tittar på Mats Tryggs dragskott i ribban. Ja, styrning först, två touchar, ja. Men det ser man, viktigt bara att få pucken mot mål. Och ett handledsskott som letar sig in i ribban där. Hellqvist klarar det där bra. 1:15. 1-1 är det i Karlstad. Vi går mot förlängning. Den andra då i den här finalserien i sådana fall. Om nu inte Färjestad hittar på något. För här kommer Trond Magnusson. Han får pucken inte. Nej, han får den inte. Den hoppar över hans klubblad. Frögen. Retur. En ruskigt äcklig puck för målvakten. Så Nordström som dribblar. Och han gör mål. Nej. Där räddar Tellqvist vid närmsta stolpen. Vilket tryck, Stefan, från Färjestad i det här bytet. Ja. Och vilken läskig puck från Frögren. Ja, och Peter Nordström nästan är också otäckt cool, det måste man väl säga. Först så lurar han ner två Djurgårdsspelare, rundar dem och även försöker att runda målvakten Tellqvist, men kommer egentligen ur vinkel. Jag föredrar att klivit in i banan lite mer och i och för sig Djurgården kommer och stöter, så han var nog tvungen att ta den där. Färjestad vann tekningen. Djurgården lite grann i brygga nu. Buren ur sitt läge. Och en Färjestad-spelare i buren dessutom. Det är Jantonen. Ja, finsk påhälsning i Djurgårdsmålet. Ja. Otur för Färjestad, Magnusen. Flippasset kommer men studsar precis över bladet när han ska ta hand om den. Tänk vad den här matchen har svängt nu sen Färjestads mål efter 9:14. Nu är det fördel Färjestad helt plötsligt. Mikael Johansson bryter ett uppspel. Johansson håller i skickligt, spelar till Ortsag som inte får iväg något skott. Det är 20 sekunder kvar. Färjestad kan få ett kontringsläge. Här kommer Jantonen. Jantonen söker någon och spelaren håller i pucken skickligt. Han skjuter den backen. Så målvakten Tellqvist räddar och då är det 9 sekunder kvar. Och så Raptorsson. Och så in framför mål och så går pucken till Salomonsson. Och Djurgården behöver vila nu. Hela laget står upp i båset. Och där är det slut på den tredje perioden. Som är en av de mest intensiva jag någonsin sett i ett slutspel. Ja, Jantonen snurrar i hörnet och tar sig ut mitt i banan. Drar iväg en backhand mot Tellqvist. Inte många sekunder kvar. Precis som du säger där att Färjestad har ju kommit tillbaks den här perioden, så att ja, vi känner igen Färjestad nu, så att nu tror jag nog att Djurgården får full kugg.
Färjestad vinner tekningen i egen zon. Rickard Wallin, en målfarlig 21-åringen ner i egen zon och hjälper till. Får inte tag i pucken, istället Ottosson för Djurgården. Mikael Johansson, målskytt senast i sudden death, avgjorde en av kvartsfinalerna här förra säsongen just i sudden. Så han vet hur det känns att avgöra mot Färjestad i förlängning. Nu ska vi spela tills något av målen, något av lagen gör mål. Gör Djurgården mål, är de svenska mästare. Gör Färjestad målet, ja då blir det en sjunde och avgörande match i Globen på söndag. Daniel Kärnqvist. Mikael Johansson. Christian Sjögren. Joakim Eriksson. Pucken över lamphöjd här i hallen. Och då ska man blåsa av, och det har domartrion också gjort. Berglund höll på att hamna i sitt eget bås. Inte av fri vilja, men av Djurgårdens vilja. Mikael Magnussons vilja, och Djurgården vill väl helst att Christian Berglund sitter där inne i båset hela tiden. Dels har han proppat Niklas Falk så näsan gick av, och sen har han gjort mål. Den uslingen, tänker de nog. Skott av Ölfestad. Ett hårt, rappt skott som Magnus Eriksson tar med stöten, med klubbhandsken alltså. Mattias Kärnqvist som blivit bättre och bättre under matchens gång. Djurgårdsforwarden. Vill det komma upp i samma klass som brorsan Daniel. Som kanske varit rinkens bästa så här långt. Ja, i konkurrens då med Magnus Eriksson, Färjestadsmålvakten. Djurgården då. Joakim Eriksson som inte fick tag i pucken, istället kommer Färjestad. Ett uppspel mot norrmannen Trond Magnusson som är inne i zon. Det betyder att Nordström får avvakta norrmannens uttåg innan han lyfter in puck. Färjestad byter. Spelar Claes Eriksson nu längst fram för att styra spelet. Djurgårdarna får ner pucken i bortre sarghörnet. Ska då stötta efter. Det gör både Ortsaj och Eriksson. Men Djurgården tappar två spelare. Det kommer två mot två. Och så kommer en Djurgårdare i balans. Och så är det Jörgen Jönsson. Och Jönsson proppar. Och målvakten räddar. Och Jörgen Jönsson höll på att bli matchens stora hjälte. Sedan Ronny Pettersson fått ett felskär när han ska åka översteg baklänges. Och ja, vilken möjlighet för Färjestad och Jönsson. Ja, det där är ju en mardröm för en back att bra forward kommer emot den och så får man inte ordning på grejerna. Jörgen Jönsson kommer helt ren. Fick inte upp pucken där, men Ronny Pettersson klart... Ja, det är han som ligger ner han där. Ligger han ner, fått ja. Ett, där såg vi hur han snubblade till liksom. Försvann i bild, ja. Det blev alldeles tomt för Jörgen Jönsson. Och tre mot tre ner i hörnet och så går Karjalainen därifrån. Tillsammans med Fockin. Mattias Johansson. Pucken bakom förlängda mållinjen. Det är Claes Eriksson som får checka på Mikael Johansson som lägger ut den i mittzonen. Bara Johan är trött och skulle behöva byta. Det får de inte för Mattias Johansson kommer. Och då är det Färjestad. In i anfallszonen. Mikael Magnusson ut till Mattias Kärnqvist. Kärnqvist är först på pucken, jagas av Fockin. Nu är det Fockin som behöver byta. Nu är han trött och så slås pucken in framför mål. Så det är skott! Och så blir det räddning och retur. Det var Ölfestad som flängde in pucken. Mycket, mycket nära igen. Mattias Kärnqvist var där och irriterade på returen. Skott utifrån mittzonen. Daniel Kärnqvist. Joakim Eriksson, bra spelat. Ölfestad. Och så tillbaka till Ölfestad som skjuter utsidan av målburen. Utsidan av målburen. Där klockan står snart på 12 minuter. Av förlängningen. 1-1 i Karlstad. Förlängning. Sudden death. Ölfestad har kommit igen här i matchen. Ganska osynlig i början, men nu radat upp en 3-4. Rejäla chanser för Djurgården. François Bouchard. Kanadensaren. Före motorspelare. Gör Djurgården nästa mål. De svenska mästare 2001. I sådana fall klubbens andra raka SM-guld.
Gör Färjestad nästa mål. Ja, det blir den sjunde avgörande matchen i Globen på söndag. Salomonsson till Joakim Eriksson. Eriksson tacklas ganska tufft, blir liggande. Salomonsson tar pucken igen. Och så har platsbyten som lurar Salle. Till motståndet så skjuter han på täckande Färjestad-spelare. Ett jätteläge för Andreas Salomonsson. Men det var för mycket folk i vägen. In med pucken på lågt nu med klubban och täcker efter isen. Joakim Eriksson är först. Det är ett tungt byte nu från Djurgården. Massivt Djurgårdstryck mot Färjestadskassen. Men Magnus Eriksson spelar ju så säkert. Kommer Färjestad loss med pucken där? Det gör man inte för att Salomonsson checkar fast. Greger Appersson ner i Sargon. Så får han loss pucken till Marcus Kristoffersson. Så skott som täcks på Färjestadspelare går i kortplan. Edvin Frulén jobbar högt upp och så kommer Charles Berglund in, veteranen, och bryter i mittzon. Sen lägger han ner en myra bara mot Magnus Eriksson för att få tekning och nedsläpp i anfallszonen och pusta ut lite grann. Ja, det måste vi också göra. Ja, Ölvestad vrider och vänder och sån här får pucken på mål. Djurgården hade 3-4 rejält vassa chanser. Och Jimmy Ölvestad kommer in här in och drar sen tillbaks pucken ut och fick inte just i det tillfället att iväg ett skott, men nej, men det är som du säger, han har blivit bättre och bättre ju längre matchen har lidit här. Liken manar på sitt hemmalag, men Djurgården som vinner teckningen. Den fjärde backen vågar inte gå med den, utan det är bara en och tre spel, en Färjestadspelare som på eget grepp, tycker jag. Tycker Rådgär också. Ingen reaktion ifrån domaren. Lite lugnt och skönt här i fjärde perioden. Mattias Johansson lysande! Här var nära att den gick fram. Till Peter Nordström som låg där och lurade vid offensiva blå. Det är 40 sekunder kvar tills vi får en ny paus och omspelning. Djurgården då kommer. Orzag in mot mål, hamnar bakom målet, flänger in den framför mål och då är tre djurgårdare borta. Och det är 25 sekunder kvar. En djurgårdare interferas och det är... Nej, Färjestad in i ett byte. Så det blev bara två Färjestadspelare som åkte på mål och Mattias Johansson är så trött att han nästan kryper ut till avbytarbåset för att byta. Totalt slutkörd efter det bytet. Det här är som en tungviktsmatch i... En VM-fight i tungviktsboxning. 15 ronder. Vi har klarat av 4. Vi är inne i den femte perioden i den här sjätte SM-finalmatchen. Det blir ingen icing. Det står så av Mattias Kärnqvist för Djurgården är nära att checka åt sig pucken. Det var alltså 1-1 efter full tid. Vi har spelat en hel period extra. Gör Djurgården första målet så är de svenska mästare i Färjestad här. Genom Jörgen Jönsson till exempel mål. Så är det klart för den sjunde avgörande match i Globen på söndag. Här är det snabba Djurgården och så är det Jantonen som håller i bra. Och så är det skottläggning igen. Det är skott där. Men då räddar Kjellqvist. Han räddar. När Ulf Söderström kommer in från båset med ett jätteläge. Fast det var en indianare först i egen zon såg det ut som. Ja, men Kjellqvist rörelse där för flyttning. Jantonen fintar ner och sen kommer ett underbart pass av Jenny. Och vi ser här Kjellqvist. Följer med. En jättechans för Färjestad direkt som ligger på igen. Skott över. Studsar i plexiglaset och ut till djurgårdaren Vladimir Orza. Det står fortfarande 1-1 på tavlan. Och när man räknar tekningar har Djurgården vunnit 50, Färjestad 37. Det har varit en viss övervikt för Djurgården. Men det gäller ju att sätta dit chansen också när man skapar dem. Annars så blir det förr eller senare ett baklängesmål och så är det... Ajös kanske med det där SM-guldet. Jonas Frögren, Färjestadsbacken, stoppar på offensiva blå. Det är lite bråkigt bakom Djurgårdsmålet, men Djurgården kommer ut med pucken. Det är 3-2, det är droppass och det skott. Mattias Kärnqvist är i retur och pucken går utanför och nu går det mål! Nej, nu går det mål! Och då är det Daniel Kärnqvist, är det? Djurgården, svenska mästare efter 11-26 i den andra förlängningsperioden. Vi vill publiken stanna kvar utanför ringen. Vi vill inte ha någon spelare i gång med på
som delar inne på banan. Vad kul för djurgårdarna att det blev ett avgörande efter 11:26. Här ser ni lycka. Och vad kul att det var Daniel Kärnqvist. Ja, han har ju gjort förtjänat det där målet, kan man väl säga. Reaktioner nere från båset. Hardy Nilsson, Hårde Hardy, svensk mästare med Djurgården. Ja, här finns han, Hardy Nilsson. Tittar upp, jag vet inte om du tittar mot himlen eller? Grattis! Tack så mycket. Ja, det var en fantastisk hockeymatch. Det var verkligen två lag som bjöd på rolig hockey, offensiva. Jag menar, vi har ju de här förlängningarna i någon halv period. Det är byte av chanser och det är fantastiskt. Vad känner du innerst inne just nu? Ja, en alla tillfredsställelse att vi har kunnat gå hela vägen. Så att, ja, det känner jag, tillfredsställelse. Två säsonger i Djurgården, två SM-guld. Du är en riktig vinnare. Ja, det är, i alla fall har den goda smaken att vara, välja rätt sällskap. Är det så enkelt är du inte? Nej, jag vet inte, men det är, jag bekymrar mig inte heller. Grattis! Tack. Jag har på gång en 36-åring som på toppen av sin karriär nu ställer skridskorna på hyllan. Charles Berglund, grattis till ett femte SM-guld. Tack så mycket. Du brukar vara bra på att prata, så jag tänkte du skulle få mycket. Du kanske vill säga något? Nej, jag pratar bäst när jag jobbar med dig, Johan. Nej, jag har inte så mycket att säga faktiskt. Det var, orkar inte. Det var helt sjuk match. Alltså. Jag menar, vi hade chanser och de hade chanser. Och målvakten, jag vet inte vad de hade ätit idag, båda två. De var helt fantastiska. Och den här sista sekvensen innan pucken väl hamnar i mål, då har man stått och jublat tre gånger innan den väl var i mål. Femte gången du får titta på den här pokalen, den är inte så himla snygg ändå. Nej, det, var, det är den verkligen inte. Och jag har tänkt hela tiden att jag skulle ta med mig Micke och hämta bucklan. För att nu är jag rörd. Jag märker det. Här har du Micke. Vi har haft otroligt mycket kul ihop Micke och jag. Och han är så jävla bra hockeyspelare. Därför tycker jag han är värd att lyfta bucklan han också. Här har ni Micke Johansson också. Challe är rörd över tårar att få spela tillsammans med dig under många år. Du är en väldigt duktig hockeyspelare, säger han. Ja, jag får ju säga detsamma. Det har varit helt underbara år. Jag vet, det går inte att minna mer än vad vi har gjort. Det känns lite vemodigt, kan man säga. Det är sista matchen du har spelat med Challe Berglund nu. Vad sa du? Sista matchen du har spelat med Challe. Nej, det tror jag inte. Det blir väl någon veteranmatch kanske. Ska ni fira ikväll, eller? Ja. Okej. Här har vi Daniel Kärnqvist. Ja. Berätta om målet som avgjorde SM-finalen. Ja, det var någon studspuck där som kom ut i mitten där jag var smög lite. Du har bollsinne, man tror. Ja, lite grann. Hur pass trött var du i under matchen, förlängningen? Ja, men, visst var man trött, men det gick inte att känna efter så mycket. Utan det var bara att köra på. Man visste att någon gång skulle det ta slut. Du, vad hände med skägget? Ska du ha kvar det nu när du vunnit som guld också? Nej, nu åker det. Annars tycker jag det är ganska snyggt sånt där. Ja, men det är bara lite fjun. Jag sparar håret istället längre, men nu åker det också.